En person som kanske var den sista man trodde skulle hamna i det här det var före detta ÖB, Sverker Göransson. Som var i en kultur där man ju inte ska visa svaghet, man ska vara stark. hierarki och så Plötsligt så fixade han inte det här längre. Han blev helt enkelt utbredd, och väldigt många blev förvånade och till och med chockade. Och Nu sitter han här hos mig och ska berätta lite grann om den här resan. och reaktionerna. Välkommen! hit. Tack för Det för det, här var nog det, det är lite grann så den bild man har. En sån där man med så mycket medaljer och guld på axlarna. och så där. Det är en riktig machokille som inte blir utbränd i alla fall. Ja, det är ju ett sätt att se det, men samtidigt så är det väl oerhört viktigt att har man den typen av befattning, och därmed ansvar. Att det finns en människa av kött och blod innanför som tänker och fungerar. Och det är ju ett exempel på det. Sen ska jag vilja erkänna att just där i stunden så var det ändå svårt, både för mig och min omgivning, att hantera det. Men du, om vi backar tillbaka till, hur såg din situation ut? För det var väldigt mycket som hände kring försvaret och Sverige och Europa under den här tiden, eller hur? Mm. Absolut. Alltså, för det första så detta är ett arbete där man jobbar väldigt många timmar, mm. där man har en interaktion både med organisationen på hemmaplan, internationellt och det hände väldigt mycket i omvärlden. Mm. Om ni går tillbaka i till tid med både först Georgian 08 och sen fortsatte det med Ukraina och vi såg Rysslands utveckling. Mm. På hemmaplan arbetade vi väldigt mycket för att definiera eh, kunde Försvarsmakten hantera de uppgifter den hade med de förutsättningar vi ja, hade. Och då var det ett krympande, en krympande, krympande försvarsbudget. Eh, Och ett ökat in... hot, ska man Absolut. säga ja. Ja. Eh, Ökade risker, ökade inte risker. ett militärt angreppsåt, men mer militär verksamhet också, i synnerhet från Ryssland. Och i detta sammanhang så pratade vi väldigt mycket Klarade vi våra uppgifter utifrån de ekonomiska förutsättningarna? Eh, ja. Ub hade då väldigt många strängar på sin lögra i väldigt många mm. riktningar. Och det var mm. en konsekvens att hantera. Och du jobbade mycket. Ja. Hur många timmar jobbade du alltså, per vecka? Ja, 80 timmar kunde det väldigt lätt bli. Mm. Jag kan konstatera att Över 6,5 år så jobbade jag varannan helg konsekvent. Och det innebär ju att perioder var det väldigt mycket. Mm. Men, men du började märka att någonting inte stod rätt till. för att eh, Och det här är ju svårt att erkänna kanske. Framförallt om man är general <laughs> i den där positionen över befälhavare. Ja, jag vill ändå understryka, det var kanske inte svårast för generalen att erkänna. Det var nog svårare för att, att Sverker skulle erkänna det. Okay. För, för Sverker... Nu pratar jag ju i tredje position. Men alltså, jag hade ju egentligen tävlat i hela mitt liv och fortsatte mm. tävla och därmed att på något sätt stanna upp och reflektera säga alltså, nej, någonting händer som jag inte vill ska hända det var svårt. Mm. Men, men där var jag eh, någonstans i sommaren 2012. Eh, hade hållit på i, i flera år, väldigt mycket. Eh, lite angripen från olika håll. och eh, Krafterna började tröjta. och Någonstans där sa min hustru till mig också. Du måste förstå att du kan också ibland tvingas stanna upp eller till och med vara sjuk. Lyssnar du på det? Nej, inte initialt. För det har jag inte tid med. Nej. Och det tror jag för de flesta människor är den spontana reaktionen att tar ni emot så tar jag i lite till. Mm. Och du var uppfostrad så, jag vet att du har pratat om din pappa som sa att, <laughs> att även om du var bra i idrott som du är på med så kunde du bli lite bättre om du bara satsade lite mer. Ja, pappa var ju, och mamma var också för den delen, var ju skolvärlden börjat för. Ja. Och, det var inte en helt ovanlig om det är, men det går ju att göra lite till. Mm, och det och då, gjorde du. Ja, då går man sig tusan på det. Men du, eh, en del av de problem som man brukar uppstå, som är kanske det första som händer, är att man börjar glömma saker. Händer det med dig? Ja, det gjorde det, men, men inte initialt. Det, det som eh, jag tror drabbar de flesta, och så även mig, det var eh, när det blir allt mer intensivt, alltså väldigt mycket arbete, väldigt mycket Tryck och en ökande stress. Och den första reaktionen är oftast att man börjar få svårt att sova. Eh, och det hade jag alltså, det var samma tidpunkt, efter sommaren. Många, eh, Vilken sommar pratar vi om nu? 2012. Mm. Eh, och hela den hösten så, ja, jag var jag uppe och vandrade på nätterna. och det var mm. helt enkelt att stängde inte stängde av. Jag jobbade så att säga järnmässigt dygnet om. Mm. Eh, och det finns ingen, Maskin, varken människa eller en teknisk maskin som är bra av att gå hela tiden. Måste... Mm. Um... Vad var nästa tecken? Var det någonting som, du... som hände i ditt arbete där du började känna att jag fick inte riktigt det här? Nej, jag tror inte. Alltså, i arbetet tänkte jag inte på det, för då var jag fortfarande i moden av att ja, men jag tar i lite till. Mm. Men min lösning på det då var ju att ta bort saker. Jag hoppade över mitt, mitt träningspass för att därmed skapa dig mer arbetstid. Mm i tror nog det var, var smart. Man kortade luncher. Mm. Och det finns ju många exempel där man också hoppade över måltider. Där tycker jag dock att så långt kommer inte jag. Men när jag närmade mig jul och när de flesta människor skulle tro att nu har man varit ledig ett tag mm. så känns det väl riktigt mycket bättre. Det inträffade inte för mig för det blev bara sämre och sämre. Och det är och väl på teken. vilket sätt sämre? Jag sov sämre. Och började då också alltså på den frågan du ställde upptäcka att jag hade svårt för att komma ihåg. Vad jag hade gjort innan när du pratat om innan. Mm. Det här korttids ja, korttidsminnet. Försvann. Alltså jag kunde sitta så här och prata intensivt. För det var det som inträffade också när jag bestämde mig för att ta paus. Vi pratade om saker. Ett, två, tre, det här måste jag komma ihåg. Och så gick det två minuter så. Vad var det vi pratade om egentligen? Mm. Det vill säga, det var blankt. Märkte omgivningen...? Hemma märkte din hustru, det förstår jag. Hon är också i sjukvården, så kanske du var extra uppmärksam och kände dig oerhört väl efter 40 års äktenskap. Men på jobbet, vad märkte man där? Då? Man märkte nog en, först och främst att jag var lättretlig och känslig. För Det är också ett annat symptom mm. förutom sömnen, att man blir retlig och ibland faller ut. Blev förbannad på folk. Blev förbannad. Mm. Men det fanns också vad ska vi säga, en vilja ändå att gasa på, så att omgivningen märkte det. Och Jag hade en, en viktig person i min omgivning, vars hustru hade varit i samma resa. Och han var också en viktig i den här processen. Hur rådgivare. Vi det är inte alla som vågar gå på, och ÖB kanske, och säga att är det, du, men när det är sådär, kanske ett tecken på någonting. Ja, men någonting. det. det, det man säger, då, då är jag lite egoist igen och säger att det kanske var bra att jag hade skapat en sån miljö att man mm. vågade och ville göra det. Vad sa den här mannen som var viktig för dig, din medarbetare? Ja, han sa att, att vi måste se över hur du disponerar din tid, för vi tar ut för mycket. Mm. Och, och jag har ju drivit under hela min tid att, att laget går före jaget. Och I detta fall var det bra för försvarsmakten. Från mm. en, en ö som uppträder ständigt men gör det mediökert är betydligt sämre än en som är framme åtta gånger och gör det jättebra. Du var ju verkligen i ljuset, i den där mm. limelight som man säger. Och du var överallt i internationella konferenser med statsministern. Vi såg bilder tidigare här. Eh, och det här kan ju vara tillfredsställa ett bekräftelse, bekräftelsebehov. Eh, när kom du till en punkt? Vad hände när du bestämde dig för att jag måste stänga av? Eh, egentligen var det... Alltså jag hade varit julledig. Jag hade nog vandrat flera kilometer på nätterna under julledigheten och kände att det tog emot och emot vi var på väg till, till Folk och Försvars i Sälen. Och då hade jag bestämt mig, trots att, att hustrun sa att ja men, du kan vara sjukskriven. Eller tvingas stanna upp. Nej, men jag gör det här. Jag gör det om dygnen också. För efter, det så kan jag andas igen. Mm. Men det var i samband med det, i ett resonemang med, med, de väldigt nära i min omgivning som jag då konstaterade... Dels att jag var väldigt trött, eh, därmed tänkte långsammare, tyckte jag långsammare. Jag förberedde mig för möten med journalister. hade svårt att komma ihåg de saker jag då liksom matade för mig själv. som var viktiga för, budskap. Så, och det, var för det är ju ett stort beslut och ett svårt beslut. Och när du meddelade minns jag att det blev det stor uppmärksamhet. Mm. Hur tog du det? då? Det var en del av din självbild. också att du var tvungen att du tvungen stå och berätta att är också en människa, är sårbar? Ja, men å ena sidan, alltså, Du nämnde exemplet tidigare om, om min uppväxt. Det finns en annan del av, av uppväxten och för den fostran i försvarsmakten. Också, att det är alltid verkligheten som gäller. Jag måste kunna se mig själv i spegeln. och där I det valet i det svåra beslutet så var det ju en värdering ytterst hos mig själv men också hos några i min omgivning. Vad är bäst för försvarsmakten? Ja, och Då tar jag tjuren vid hornen och så backar jag undan. För Jag vet att jag har så bra människor runt omkring mig som fixar det medan jag är borta. Sen, det är lätt att säga ändå. Sen, sen ska du hantera konsekvenserna av det. Och jag var ju inte tvungen, men jag valde att, att prata med några journalister precis efteråt för att berätta, för det spekulerades ju lite vilt vad som egentligen hade hänt. Och Att, att då de ställa det till rätta... Jag har mött en, en, en doktor, och diagnosen är att jag är utbränd. Jag måste vila. Ett tag. Mm. Och bland annat så kom det ett Twitter mm. som fick stor uppmärksamhet. och spridning. Och spridning. Det var nuvarande ministern och Ylva Johansson. Vad twittrade hon? Mm. Vi kan eh, se hon... det här, faktiskt. Stress tålig? Not. Mm. Mm. Vad tänker du? Ja, jag ska säga att just där och då... Så, så blir jag både sörad och irriterad. Mm. Sen har jag reflekterat flera gånger om och konstaterat att jag skulle nog, om min kunskap var grund, kunna reagera likadant. Jag gör inte det idag, för nu vet jag precis hur saker och ting hänger ihop. Och vad är det som händer i kroppen, både om jag, med risk för mitt liv, är i en sådan miljö eller drabbas av utmattningssyndrom. Och då är det inget konstigt. Du, har du fått en ursäkt? Ja, så alltså hon klev ju tillbaka sen och sa att det var inte riktigt så hon menade. Eh, samtidigt så var det ju också så att, att reaktionen, jag inte bara på det, men, men den diskussion som blev medialt, det var ju att det öppnades en, en Facebook-sida, rör inte var. ögon. Eh, och du fick väldigt mycket blommor. Ja, eh, hela lägenheten fylldes av blommor och jag fick mm. kort från människor som jag aldrig har mött. Så att, eh, och det var, det var en viktig ingrediens, ska jag säga, för att, för att stärka att... Sverker igen. Och då blev du lite, fick du klart för att du hade fattat rätt beslut. Rätt beslut, men också. Eh, din första tanke kan ju vara: ja, men Jag är väldigt ensam i det här. Nej, det var ju inte Nej. alls. Jag hade väldigt många runt omkring som så och, och respekterade och tyckte det var bra. Du, din väg tillbaka, den blev rätt kort faktiskt. För att du gick till en läkare och till en terapeut. Och eftersom du var van att ta order, så förstod jag att du lyder verkligen de råd du fick. Ja, men. Eh, och det är väl. Den yrkesskada jag har. Att när ordern är given så följer man den. Ja, vad fick du för order och råd? Ja, så för det första ska man säga, när jag träffade terapeuten första gången och vi satt ner så här så, så hade vederbörande ingen aning om vem jag var. Och Det var bra. Så Jag fick först frågan om jag kunde tänka mig att jobba deltid. Jag sa det fungerar inte riktigt bra med det jag håller med. Och sen Den andra ja men har du övervägt att byta jobb. Ja Det har jag nog i och för sig, men det nog passar inte heller riktigt bra. Men sen gav vi oss på, under lite protest från min sida för att försöka bena upp hur var min uppväxt på olika sätt. Vad hade jag ägnat mig åt? Idrotten, skolan, kraven, vinnarskallen? För att bena ut? Vilka saker är det som styr både tanke och görande från min sida? Och där fanns ju också svaren. Och på det sättet lärde jag mig förstå vad skulle jag göra för att underlätta min egen vardag. Alltså, Ställa rimliga krav, fokusera mer på individens verkar men hela tiden vara väldigt noggrann med rutinerna. Som, alltså, fortsätt träna, ät, inte så mycket socker som vi hörde om innan, mm. men, men rätt måltider, regelbundna måltider och sov. Mm. Och sen la jag till, förutom att äta, sova, motionera, en egen också reflektion. Att fundera hela tiden på va, hur fungerar jag? Vad är viktigt för mig? Och jag hörde innan, alltså om man skulle Leva för att äta. Jag har satt upp för mig själv att jag ska leva till jag dör, och inte jobba till jag dör. Mm. Det är också en sån. Meditation la du in också. Jajamän. Det fick jag som hjälp. där Ett råd att, att, att prova meditation. Och först tyckte jag väl, är det inte lite pokus det där? Mm. Men sen började jag läsa om mindfulness, vilket också kan kopplas ihop till, till kognitiv beteendeterapi. Att, att förstå hur man fungerar. Och vad är meditation egentligen? Jo, det är andningsträning. Mm. Och många idrottsskärmar gör det för att få kroppen att lugna ner sig. Och det är precis det det går ut på. Genom att kontrollera din andning så kan du också sända signal till kroppen nu saktar vi ner. Nu tar vi det lugnt och så vilar vi lite. Vi gjorde faktiskt ett experiment här i studion att vi satte en massa mätinstrument på mig där på sex minuter när jag mediterade så gick alla pulsvärden och allt bara gick ner. Så det är effektivt. Mediterar du varje dag? Efter varje träningspass, vilket i snitt är fem dagar i veckan så sätter jag mig ner och gör som du sa, sittande meditation under ungefär 10-15 minuter. Mm, det är inte mer som behövs. Nej, det behövs inte. men det, det kan ju andra sidan göras flera gånger. om dagen. Saknar du att vara i mittpunkten, i fokus, och stå där och vara den som är spindeln i nätet? Ja, det korta svaret är naturligtvis ja. Uh -huh. Därför man har levt ett helt liv, de senaste tio åren lite grann som du sa, på scenen och i händelserna centrum hela tiden. Och då blir det, infinner sig ett stadium av, av lite tomhet först. Jag och hustrun valde att lösa det genom att vi åkte jorden runt som avslutning i höstas men nu är jag i en transitionsperiod för att fundera på hur mycket av tiden ska jag ge mig på andra uppdrag för att få intellektuell stimulans utan mm. att för den skull fördärva min egen möjlighet att, att leva till jag dör istället för att jobba Och vad gör du då? Ja, jag startade mitt eget företag, Sverker Göransson arbete som ägnar sig åt rådgivning. Så jag har dels tagit på mig lite uppdrag med mentorskap. Mm. Sen har jag också tagit på mig lite rådgivning kring strategi och policy mot, mot Sörby i det fallet. Och lite... Jag har också resonemang med, med både bank och lite annat. Så lite sprit men fokus på rådgivning. Men du ska i alla fall leva tills du dör. Den kommer i din huvudregel Absolut. inte alltså, jobba tills nej, du dör. Nej, nej Så golfsäsongen börjar Ja just det, du har ett bättre liv på många sätt låter det så. Ja, Man får vara försiktig när man säger bättre. Alltså, det, det var bra innan också men, men man måste tillåta att det varieras i sitt innehåll mm. för att ge riktig kvalitet. Och jag, nej, jag är väldigt nöjd just nu. Mm. Tack för att du kommer berätta. Jag tror att du kan inspirera många för att jag tror Man har en, en bild av att det där är ändå eh, män, framförallt som inte visar sårbarhet. Mm. Det var nog viktigt för många att se. Att mm. Så är det. Alla är vi sårbara. Tack ska du ha. Tack så mycket.